Vad är det? Det är din bror. Det är Claes. Vad vill du? Kan jag få ringa dig lite senare? Man är inte bra för vissa människor helt enkelt. Åh, pretentiöst. Ibland är det bättre att bara klippa ja, banden. Ja, det har du rätt i faktiskt. Mm. Så därför klipper du och jag här nu. Hej då och tack för de här åren. Åh, oh, herregud. Jag tycker jag är galen. Ah, jag orkar inte.